till att det blir definitivt och så kör vi. Ja, nu ska vi mörda folk. Med bästa kanalen. Ska hugga halsen av dem. Spelar såklart. Spelar och ut, de är jättegulliga ju. Det är en squadruple här. Yes. Så vi, ska vi ta farmors hus? Vi tar farmors hus, jajamän. Det är en till i farmors hus. Farmors hus. Två farmors hus. Jag tar stora ladan, stora ladan. Abort, abort, abort. Yes, en picadoll, nu vinner vi. Ja, ska vi gå och avsluta det här eller? Redan, jag fick en picadoll. Ja. Ja, vi kör, okej, jag är på. Fy fan, han dog! Ska avrätta han? Nu, nej, avrätta han inte, vi sparar han. Okej, vi sparar han. Hans kompisar. Yes. Vi sparar han. Du! Där är den jäveln! Om man är aggressiv, då jävlar. Då går det rätt till. Jag tog skada. Oj, oj, oj. Och jag hade råkat komma åt mutt-knappen. Jag tyckte det blev lite väl tyst från dig. Du brukar aldrig hålla käften. Där ja. Och nu skjuter vi den jäveln. Fy fan, nu mördar jag. Lockad. Ja, det är bra. Oj. Där, jag ser. Yes. Let's go. Varning. UFO kommer att bli grov i truten. Det är det här spelet går ut på. Man ska mörda folk så brutalt som möjligt. Wow. Slita halsen av dem. Skita ner i hålet där huvudet för var. What the fuck. Med bandage. Nej, jag råkar plocka. Nej, ingen bandage. No mercy. Oj, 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 oj. Där var droppe. Mörda. Men hallå. En är knockad, alltså. Tur att vi hade lika dåligt. Uppe, längst upp på taket. Jaha, där. Åh, jävlar, han spränger mig. Woo! Jävlar, han sprängde skiten med mig. Jag ligger här nere och blöder. Nej. Men det gör inget. Jag hoppar ner här. Jag får köra en hejaramsa så att jag blir glad. VM, nu är det hockey-VM. Vi ska ju klå dem och slå dem. Alltså, jag bygger så jävla dåligt. Tejban, yes. Du kan ju klara tejban. 2 HP. Alltså, jag byggde så dåligt. Fan vad nice, jag har bandage åt dig för det bra. Fy vad jag byggde dåligt. Jag är rätt ställd. Men har du hjärtat? Nu tar du mig i arslet nu. Ja, alltså inne på toan tar jag UFO i rumpatruppen. Alltså jag är en plupp i blott, 75 i liv, livet leker. Just det här. Oh really? Oh really? Hoppa. Hejdå! Hejdå! Vi syns på andra sidan. Nej! Fan också! Vad är du på? Det var lite kul. Jag vet inte om... Oh, där ser folk till vänster eller höger. Ja, där är det. Ja. Ja, vi tar oss upp. Vi måste ta oss in förresten. Oh, det är folk bakom också. Det också? Vad fan? Oh, sorry, jag bara skjuter överallt. Ah! Alltså, jag kommer dö. Så, nu är det bra igen. Nu är det bra igen. Jag måste hila. Alltså, vi sitter nära. Ah! Nej, men den är iväg, jävul! Åh, jävla, skjuter du bazooki? Ja, jag gör det. De är bakom oss också! Nej! Vart är ni? Är han nära? Nej. Jo, där i tornet! Nej, jag har varit knockad! Jag kommer! Handgranatar! Porta fort! Bra UFO! Vänta, jag gömmer mig i busken. Ja. Oh, jävlar, nu spränger de. Kommer jag klara det? Du, jag har en launchpad. Så sen när vi har healat lite borde vi sticka med den. Ja, för fan. Vi försöker ta oss in i... Yes. I portafortet kanske. Ja, det kan vi göra. Och så healar vi där inne. Ja, och sen så flyger vi iväg. Yes. Oh shit, det är ingen vägg där. Vad fan. Jävla kaos, kaos. UFO. Är du med? Är du med? Ja, jag vet inte vad jag sticker. Okay. Nej, du var dum. Jag kommer. Nej, vad fan, ja, du gjorde en sån där. Jag kommer upp. Alltså, kan du klättra upp dit, eller? Ja, för fan, jag har grejer att bygga med här. Alltså, det var jätteelakt. Jag lämnade dig. Nej, nu kör vi. Nu kommer jag. Och så... Boink! Bra. VM, nu är det hockey-VM! Vad fan?
Det här är ju hemskt. Ja. Jävlar vad bygger. Launchpaden tror jag. Nej, är det sant? Okej, spräng skiten. Det är det jag tänker. Vänta till där. Ser du, de springer mot den liksom. Ja, precis. De försöker gå upp till den. Ja, men nu får vi. Vet du vad vi gör? Jag har ingen måste, aning. Måste ha heals. Alltså, jag har ingen. Ja, heal. Jag har du bandage så. Har du det? Ja, jag har. Ja, bra. Split. Men alltså grejen att jag tycker vi ska bygga en träkoja igen. Nej, inte. Split. Så, varsågod. Nej, varsågod. Va? Varsågod är du? Där vi var. Plugga upp dem och kom hit. Jag var inte med. Yes, kommer. Spring. Mahulerna. På jättelångt avstånd, jag är bäst. Det är, vi är sån här, det är som Rambo. Vi får trippa fram så här. Ja, exakt. Nej. Alltså, oj. Kanske de hörde. Spräng skiten ur dem! Mörda, förstör! Ja, det är bort. Hej då, bazookskis. Fy fan, vad skott du har! Jag har 11 kvar bara nu. Men de bygger nu. Nytt bygger de. Oh, de, vart skjuter de ifrån nu då? De är fortfarande på portaforte, men vi är inne i cirkeln. Vi kan bygga ett vårt eget portafort. Är de bakom oss eller vart är de? Oj, jag rockar ena. Ja, det här blev bra. Aj, jag blev skjuten! Aj, det gör inget. Jag såg inte vad det var. De har byggt tornet där borta som håller på att byggs upp. De är där. Jag ska hela dem, för nu står jag med. Ja, det är så här. Vi uppe, och så healar vi lite. Och så blir det bra. Och så lever vi lyckliga alla våra dagar. Åh, 252 meter, baby! Hej! Och jag splodade en kille också. Ja, det gjorde du. Fan, du äger allt. Ah, vad skjutsar nu. Ja. Alltså, så jävla svårt att snippra det här. Det är ju massa lag där borta. Ja, en hel tomtar mer. Nu gör jag hockey-VM här alltså. Han är här någonstans. Ja, jag ser han. Yes! Han är nere på mig. Här inne. Där! Han blir... Ah! Victory! Royal alltså! Jag kanske åker till den röda ladan, ja. Ja, för fan. Jag tar mig längre in. Alltså, farmorshuset är ju det shit. Alltså, nu ser jag han. Han pushar in... Han pushar mot oss här. All right, right. Vi kan hålla ihop alltså lite. Jag ska kolla om det finns... någonting kul här. Det finns en guldig vending machine. Oh, really? Har du sett dem eller? Nej, inte de guldiga tror jag. Man behöver brick för en scar. Det ska vi gå och samla sen. Ja, för fan. Vi kan ta... Nej, det är ju fan bara trähus här. Ja. Oh, jävlar, oh, jävlar. Jag springer runt lilla huset här. Där uppe, ja. Han är rakt framför mig här nu. Yes, jag tar shotgun i plyten. Han är svinelåg. Ja, vad fan. Där! Bra jobbat, UFO-bufo. Ja, du gjorde fan det mesta jobbet som vanligt. Nej. Var får hans raketkastare då egentligen? Ja, för fan, det vet man inte. Jag blev så jävla sur för att jag tänkte göra tumnagel i... ja, med replay-funktionen. Och så hade de uppdaterat spelet och det funkar ju inte. Replay som på de gamla versionerna. Bra. Jag har 300 nu alltså. Måste vi inte kuta för den jävligt nära? Det är värt. Jag har 2 medkits och vi... Okej. Vad fan? Är det en gubbe där? Ja, och han hade en scar. Nej, men vad fan, hans... Då tar vi hans scar. Nej, men shot, ja, det är bra. Ja, det är sant. Vilket manligt skrik du hade där. Men alltså, jag var så rädd. Ska jag ta den här då? Okej. Ja, ta den där. Ja, och jag har ju ingen... Men kan jag typ... Är det en grappling hook eller vad gör den? Eller det är granater, så kastar den inte på dig själv. Nej, okej, jag kastar inte på mig. Sticky grenades. Ah, I see. Dut. Nej, men det här klarar vi. Det här går nog bra. Ska vi se. Har mitt tangentbord ändra färg efter spelet? Det vill jag ju inte. Vi måste ta neon på sig. Den ändrar färg när jag byter karaktär i Overwatch. Det är jättekonstigt. Jaha. Ja, men alltså den här bytten, när cirkeln kom då, vart gick det från grönt som det var på? Lila nu då. GIF hälsa, Plox! Du är välkommen. Tack så mycket! Teabaggar du i gräset. Ja. Så, okej, har vi mycket att springa igen? Ja, för fan. Det är bara springa. Fram med skaren, nu kör vi.
Så jag har så mycket grus i mina ögon. Jag skulle kunna ha ett sandtag. Alltså. Du som är John Blum. Ja, exakt. Jag kommer kissa i folks ögon. Va? Ja, det är det han gör. Därför svider så jävla mycket när man vaknar ibland. Okej, nu är vi snart in i gnisslande skogen. Ja. Här brukar cirka typ aldrig vara. Ja, vill du komma upp? Men jag har inte gjort något, det är du. Det är jag som är så jävla seg. Nej, jag går ut och bygger min egen. Är det någon... det var jag tror inte ens vi går till in i cirkeln så vi kan vinna också. Men visst var det fint en ingång jag gjorde, som lite hobbitgrotta. Ja, men man såg ingenting när man var högst upp. Okej. Men vad är våran plan? Vill vi vinna eller vad vill jag? Eller vill vi försvinna? Vi vill ju vinna. Vi ska mörda deras koja och vi ska kasta plungerbomb på dem. Det hade jag gjort. Ja. Det är en granat jag bara suttar ut och så fäster den sig på någonting. Ja, men testa att kasta den på ett träd. Ja, det kan jag göra. Whoop! All right. Och så pip, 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 boom. Okej, jag fattar. Sticky grenade. Precis som i Halo. Fan, den är nice. Man suttar på de här små jävlarna med taggar. Oj, Jesus! Han är uppe på berget. Uppe precis. På berget. Fortsätt skjuta ut på. Yes, jag pepprar. Fortsätt skjuta. Oj då. Jag tar mig upp på under här, typ på sidan. Okej, okay. Jag försöker bara riva den nu alltså. Ja. Här är han. Nej! Jag fick han, fick han. Ja. Han har faktiskt en lunchpad, jag hoppar ner och hämtar den. Ja, för fan. Jag ser en kille nordväst. Jag har en lunchpad nu alltså. Ooh. Jäklar vad långt det här är. Där borta. Ja. På oss också, märker. Du, vi måste launchpadda dit. Ja, alltså. Vi kör. Yo! De två sista, nu kör vi. Vi köttar. De är inte i samma lag, tror jag. Vi springer upp på den här långa, va? Nej, jag ska köra på den nära. Okej, okay, ja. Knocka ena. De är ett lag. Yes. Han är på mig. Då tar vi han. Kom igen nu, få vinst! Yes, baby! Och som vanligt gjorde jag ingenting, men ändå! Jo, det gjorde du visst! Ja. Du var jätteduktig! Så dålig!